När du säkrar skolgången för föräldralösa barn som Hamza så ger du henne verktygen som hon behöver för att bygga en ljusare framtid. Islamic Reliefs personal är födda och uppväxta i lokalsamhällena som de tjänar. De förstår bäst hur din gåva kan användas så effektivt som möjligt. Denna ramadan kan du ge en gåva av kunskap till barn som Hamza. Din sadaka. Vår amana.